Känns som så degisfull, idag tänkte jag prata om min YouTube-kanal. Men förlåt om det är lite för sent, men klockan är lite sent så. Kolla som ni ser här, jag kom in 2018, jag har 4419. Okej, nu ska vi kolla på en av mina videos. Vi ska titta på kontoret. Nej, vänta, de har kollat lite nu. Okej, vi tittar på kontoret. Det står ju på datorn, kolla! Men like och kommentera. Ja, visst är det skönt att åka till för det är till ganska sent just nu. Ja, det är det. Nu åker vi. Okej, det var en av mina videos. Okej, men vi glömmer bläddra lite mer in och kolla. Spelister, kanaler. Mitt info på min YouTube-kanal. Josef doser en pudding. En i pudding. Och där får du videon sluta idag så. Hejdå. Det var en kort video.